amount of resources that have been consumed over the last 60 or 70 years is more than our entire history. If we continue to consume in this way, we're going to need three planets. So it's not a sustainable system. What we are experimenting now is a transformation from a society like you only think about buying stuff and using it and then throwing, to a society where you can rent or swap or maybe you can give. Here, girl. Thanks. Thank you. Vår idé är att vi ska dela istället för att äga och låna istället för att köpa. Pues muchas gracias y el domingo devolveremos el coche. Venga, hasta luego. Sharing, swapping and recycling items is a growing consumer trend as a way of living more environmentally friendly, but also for saving money. As this lifestyle is spreading in Europe, the US and other parts of the world, it is becoming a recognized part of our economy. So what does this sharing look like and what does it entail? We're going to visit a few places in Europe to find out. Here, at the We Share Festival in Paris, people from all over the world are gathering for 3 days in May. People who are interested in the sharing economy. We all know that we have an issue with resources, and the collaborative consumption can bring solutions to that by mutualizing the resources. So when we share, we can have access to things that we need, but we don't need to own it. Here people discuss ideas of how sharing practices can be developed. These are both small-scale entrepreneurs as well as major companies that are expanding quickly as more and more people become interested in sharing things, like flats or their cars. BlaBlaCar connects drivers with empty seats with passengers going the same way. And it's basically a platform that helps them connect and helps drivers share costs. We are 7 million users and we're in 12 countries. We're growing really fast. The festival also attracts researchers and experts on sharing, like Rachel Botsman. The easiest way to think about collaborative consumption is to think about old markets and villages. So we used to swap, we used to trade, we used to rent, we used to share, we used to barter. And what's happening is technology is actually taking us back to those old behaviours, but they're being reinvented in ways on a scale never possible before. So we now have the technology to match millions of haves with millions of wants in ways that we've never seen. One of the topics is what to call this new old-style economy. Collaborative economy, peer economy, mesh economy, or simply the sharing economy. This ranges from renting things, buying things secondhand, owning or making something together with others, to activities which involve no money at all, such as swapping, borrowing, or giving away goods. All these things are part of the sharing economy. Ja, ska jag hjälpa dig? Här har vi en palett. Festklänning. Vi har mer vardagliga grejer som den här. Vi har barnkläder också. Till festblåsa. Klädeteket fungerar precis som ett vanligt bibliotek. Man får ett lånekort gratis. Och med det kortet så får man låna hur många plagg man vill. Man får lov att ha de här plaggen hemma i 3 veckor. Och sedan kan man låna om man vill. Någon slags diadem. En slags diadem. Jag antar att du inte vill ha det här då. Folk är väldigt glada att ha ett ställe att lämna in till. Där de gillar vart kläderna går sen. Vi får in hela högar med kläder. Och så försöker vi sortera dem. Enligt vad vi tror är utlåningsbart. Okej, du ska låna plagg nummer 1787. Och då får du låna den fram till den 17 juli. Okej. Kan man låna om den om ja. Man vill ha den längre? Så om 2 veckor får du ett påminnelse-mail. Okej. Mm. Och då kan du svara på det om du vill låna om det. Ja, så ja. Gör vi det. Okej. Varsågod. Tack.
För flera av oss som startade så var det en reaktion mot masskonsumtionen, särskilt av kläder. Och att det är en väldigt icke-hållbar industri, klädtillverkningen helt enkelt. Men att det samtidigt oftast är det enda estetiska vi gör på en dag. Vi tar på oss på morgonen, vi speglar oss, vi testar, matchar det här, hur vill jag se ut och så vidare. Så det är en väldigt kreativ del också. This clothing library has its premises in a subsidized cultural center and is staffed by volunteers. För mig så är helt tanken att det är ideellt och det är inte vinstdrivande. Utan det är någonting vi gör dels som ett bidrag till samhället och dels för en egna skullen. Att just det här att det är en gemensam garderob där vi kan komma och låna alla som vill.